Och så lämnar jag ordet till advokaten igen. Tack. Ja, hej Magnus. Hej. Jo, skulle du kunna kort berätta om vad du arbetar med och vad du har för utbildning och erfarenhet? Okej, jag har en fil. kand. I psykologi och sociologi och sen har jag en läkarutbildning, specialist i allmänmedicin. Jag har varit företagsläkare, företagsöverläkare för Previa och Arlanda under många år. Vi hade Luftfartsverket, polisen, tullen, flygbolag då, som våra kunder. Sen har jag då en... Och så skulle jag vilja att vi inte läser innantill utan berätta om det själv fritt. Ja, så har jag då sedan ett antal år en egen mottagning i flygmedicin framförallt, som är min huvudsakliga uppgift just nu för tiden. Mm, tack. Ja, och hur kom du i kontakt med och hennes son? Det var en kiropraktor som bad mig om hjälp med medicinska frågeställningarna. Vi har det samarbetet att han skickar patienter till mig och så tittar jag på de medicinska delarna och han gör de fysioterapeutiska delarna. Mm. Och när var det här i tiden ungefär? Jag har inte tillgång till de journalerna i och med att jag bytt arbetsplats, men jag tippar att det var 2008-2009. Och sen om vi hoppar fram till, det här målet handlar ju främst om, när kom du i kontakt med Magnus första gången? Får jag titta? Nej, berätta det du minns. Ja, och sen så. Jag kommer ihåg 2015 definitivt, eller också det kan vara tidigare också, men 2015 ungefär vet jag, hade vi kontakter. Vad då oron så att säga signalerades första gången. Och vad var det för oro som signalerades? Hans mamma då som signalerade oro för hur han mådde. Mm. Inget specifikt i början. Då skulle jag vilja att du pratade mer i mikrofonen också. Tack. Ja. Var det någonting som hade hänt på var det någonting som hade hänt? Ja, det var en del saker som hade hänt. Dels var själv hade sagt, nu kan jag inte exakt relatera det här till exakt tidpunkt. Nej, okay. Att det kan inte klara. Du får inte ha journalanteckningarna, är det därför eller? Ja, just det. Okay. Mm. Men vad som framkom var att det var en stigande oro. Och sen så var det då saker och ting som hon hade sagt till henne. Och inspelningar som hon hade gjort. Jag såg det började. Och även hans beteende som han också hade förändrats i omgångar. Lite problem på förskolan och han hade problem med sin mag och ville inte äta och sådana saker. Mm. Blev han sjukskriven av dig under någon period? Ja, det blev han. För att det föreföll som att han inte mådde bra i sin skolmiljö. Ja, precis. Och det jag skulle prata om, eller främst då, om du har ett minne av ett besök som är den 1 december 2016, ja. Där vi har åberopat en journalanteckning som domstolen har tagit del av. Har du något minne från det här besöket? Skulle du kunna beskriva? Ja, det var att jag blev väldigt bekymrad över de saker som jag fick ta del av. Och vad var det du fick ta del av? Det var då dels de här fysiska fynden av förändringar då på hans könsorgan. Kan du beskriva det? Ja, det var alltså en blödning i omslagsranden mellan förhud och glanspenis. Så på 8 mm kom jag ihåg att den var, och som inte alls på något sätt är naturlig och inte har någon naturlig förklaring. Sen hade även mamman då bilder från som hon också har visat, som är också förändringar som ja, kräver sin förklaring. De här bilderna då som hon visade, var det, alltså det man kunde se på bilderna, var det motsvarade det du kunde se? Det var två skilda delar. Dels var det såret och dels var det då en svullen glanspenis. Mm. Och missfärgad svullen glanspenis, jag kommer ihåg. Och varför bedömde du inte att det här var normalt? Jag har aldrig sett det förut. I min utbildning som allmänläkarspecialist så ingår det barnmedicin. Och jag har varit ansvarig jag arbetar på akutmottagningen på barnmottagningen i Akademiska sjukhuset. Jag jobbat på deras intagningsavdelning när jag gjorde min randutbildning. Och det här var ingenting som jag kunde relatera till någon naturlig enkel förklaring. Nej. Utan det krävde, mot bakgrund då av övrig information, krävde då ytterligare utredning. Varför jag då gjorde diverse remitteringar. Vi tycker i princip inte att det här ska skötas i privatläkarsammanhang. Jag ville lyfta över det till den offentliga sjukvården. Och för att jag tycker de ska syssla med det i första hand. Jag skickade då remiss till Akademiska sjukhuset. Jag skickade till BUP och jag tog även kontakt med barnskyddsenheten på Akademiska. Och var de som rekommenderade att jag skulle göra då en orosanmälan så småningom.
Och gjorde du en orosanmälan till, till vem gjorde du den? Den gjorde jag till barnskyddsenheten, vad jag kommer ihåg. Jag ringde och pratade med dem och de tyckte det. Och sen ringde och ringt till, till socialen, men det var senare till Stockholm. Men det, de ville inte diskutera fallet på något sätt. De ville inte höra med mig om mina erfarenheter och vad jag hade sett. De var inte intresserade av det. Jag kommer återkomma till det. Men vid det här mötet då, gjorde du någon undersökning av? Ja, jag hade, vid olika tillfällen. Dels när han hade bukbesvär så undersökte jag hans mage och klämde på hans mage som man måste göra i de sammanhangen. Jag hittade ingenting specifikt, utan jag såg just nu på min anteckning tidigare att jag bedömde det som spänningsrelaterat. Men jag tänker vid det här tillfället då i december, när du iakttog den här skadan. Det var också som han via då gestaltning, via sin pingvin då, förmedlade information som jag tyckte var klart oroväckande. Kan du beskriva vad det var för information han förmedlade? Ja, han ville inte vara hos sin pappa. Och frågan ställdes vad pappan gör, då visade han onanirörelser. Och det tycker jag är ytterligt onormalt i de här sammanhangen. Mm. Sa han någonting till dig? Han ville inte prata gärna. När vi kom in på pappan så blev han väldigt tystlåten. Och jag tror inte han vågade, jag fick intrycket av att han inte ville eller vågade säga någonting rakt ut. Och därför tyckte jag då naturligtvis att det här borde utredas. Självklart. Hur uppfattade du för det här besöket? Jag har träffat honom några gånger och det var rätt lite grann. Han var otroligt tillgiven sin mamma, som han då uppfattar som sin stora trygghet i tillvaron. Relaterade alltid till henne. Mamma ska vara med och såna här saker. Och relaterade bad att mamman skulle svara på frågor och så vidare. Men mycket starkt, positivt band till sin mamma var min uppfattning. Och hur uppfattade du? Sansad, adekvat, behärskad i den här otroligt svåra situationen. Mm. Vad menar du? Jag har varit likadan genom alla de åren som jag har träffat henne. Jag tänker, du berättar att du fick ta del av fotografier vid det här besöket. Vad var det för fotografier? Ja, dels 16, jag tror det var bilder på hans snopp. Jag tror även andra blåmärken, men jag är inte helt säker. Jag har inte journalfört bild och kommentar för sig, utan mer min uppfattning var att det här skulle utredas och det skulle göras av den offentliga sjukvården. Och gjorde du en undersökning på honom? Ja. Och då iakttog du de här skadorna som du pratade om? Jag frågade den här sårskadan på könsorganet, tror jag då. Och var det din undersökning av honom som ledde till din oro? Ja, det var ju ett fysiskt bevis på att någonting var gravt fel. Mm. Och sen så träffade du honom efter det här besöket, eller har du gjort någon undersökning efter det? Nej, det tror jag inte. Har gjort vad jag kommer ihåg. Men du hade viss kontakt då med, eftersom du gör sen en... Jag tog telefonkontakter. För du gjorde sen en orosanmälan i februari 2018 tillsammans med två andra läkare och Hans Kagnell som sitter här då bredvid. Och vad var anledningen till den här orosanmälan? Ja, det var väl den samlade bedömningen då. Jag dels blev förvånad över att inte man vill göra en objektiv utredning. Det verkade inte som situationen skulle lösa sig på det sättet. Och sen hade jag samtal då med min kollega på Astrid Lindgrens barnsjukhus. Och även den... Vem var det? Har inte namnet i huvudet. Och sen har vi då Grigorio Nenner på också. Gidre, ja. Som jag pratade med. Och sen pratade jag också vid något tillfälle med Hans Kagnell. Och den bilden var väl att vi samställde allihopa, tyckte jag. Då ringde jag till barnahusen och pratade med polisen där. Och då sa de det att jag känner så här, så måste du göra en anmälan igen. Var det här en samlad oro som ni hade allihopa? Ja, det var en samlad oro. Och sen att nya händelser, nya bilder på blåmärken som han hade fått, som jag inte tyckte riktigt. Hade du fått de bilderna då? Ja, just det. Ja.
Och vad rekommenderade ni i den här orosanmälan? Från första stund, en objektiv, seriös utredning. Vad ville ni att skulle befinna sig under utredningstiden? Jag föreslog, i och med att jag såg att han tydde sig så starkt till sin mamma och kände en väldigt stark tillhörighet och trygghet där, så ville jag stå att han skulle vara hos mamma. Men jag förstår om man från socialtjänstens sida gärna skulle vilja placera honom i ett objektivt sammanhang. Va? Det viktigaste var att han blev utredd. Det var min absoluta vilja i det läget. Och socialtjänsten, de inledde en utredning med anledning av den här orosanmälan. Men då hörde man inför pappan, alltså med sin pappa när man ställde frågor till honom. Har du någon kommentar till det? Ja, det är uppseendeväckande inkompetent. Det är skandalöst inkompetent. Och varför då? Ja, för då kan ju varken pappan få upprättelse eller mamman få upprättelse. Den här situationen fortsätter. Hade man tagit och gjort den här utredningen på ett korrekt sätt, på ett professionellt sätt, då hade vi kanske inte behövt sitta här idag. Och hördes du av socialtjänsten med anledning av din orosanmälan? Nej, det gjorde jag inte. Det påbörjades även en utredning, eller en polisutredning pågick då. Hördes du av polisen i den utredningen då under början av 2018? Jag hördes, polisen ringde mig, men det var efter det att livet häktade sin utevaro. Och då ringde de, jag uppfattade att det främst var att fråga mig om jag visste var hon fanns, vilket jag naturligtvis inte visste. Och då passade jag på att fråga lite grann om läget och försökte ge den information som jag hade. Men, så att där fick jag ge viss information. Ja, men vi har en uppgift i vart fall i förundersökningen på sidan 59 i förundersökningsprotokollet. Då har du hört den 17 oktober 2018 av polisen. Ja, just det. Det var då en gång. Det var då. Och sen har du hörts även vid tillfälle senare, eller två tillfällen, den 30 november och den 8 ja. Januari 2019. Men jag tänkte på det här förhöret som hölls med dig den 17 oktober 2018. Då hade hon ännu inte, alltså då befann hon sig fortfarande i Märsta. Men varför hördes du i den, alltså varför kontaktade polisen dig då? Ett halvår efter att du hade gjort den här orosanmälan? Det vet jag faktiskt inte av vilket skäl. Det var i telefon, var mitt i mottagningen. Man springer ut i korridoren och försöker prata en stund. Så att jag har inte journalfört eller skrivit ner just den delen. Och jag undrar, har du en oro för? Ja, det har jag. Kan du beskriva vad den oron består i? Till varje pris vill att han fick en seriös och objektiv utredning. Så vi ser vad som kan ha förevarit eller vad som föreligger. För bakgrunden är det att jag har ju mitt jobb, arbete då. Jag har varit försäkringskasseläkare och gjort utredningar, rehabiliteringsutredningar. Mm. Och jag har träffat på många och gjort utredningar åt Luftfartstransportstyrelsen också när det gäller flygande personal. Och när vi har problem, när vi har rehabiliteringsproblematik, då finns det väldigt ofta övergrepp med som en av orsakerna till ett uttalat, kraftfullt, dålig livskvalitet och mående. Mm. Och har du förmedlat din oro till? Ja, det har jag gjort. Och skulle du säga att oro för sitt barn är befogad? Ytterligt befogad. Mm. Vet du om hon har blivit varnad att söka hjälp för sitt barn? Ja, det har hon nämnt vi några gånger. De har sagt att om du inte slutar nu så får du, vad jag kommer ihåg, och om du inte slutar att söka just nu så kommer du kanske inte få träffa honom. Du kommer bli fråntagen vårdnaden. Mm. De har hotat med det. Jag tycker naturligtvis är otillständigt att göra på det sättet. Jag tycker det måste bryta mot barnkonventionen om inte annat när man hanterar en fråga på det här sättet. Mm. Ja, det var det. Jag tänkte kort också. Och det har hållits nu ett polisförhör med. Och då har man hållit det när han har då återförts till pappa under en tid. Han har bott då i två veckor hos pappa. Har du någon kommentar till att man hör honom efter att han då bor hos pappa? Ja, påverkansmöjligheten är ju väldigt stor i de sammanhangen. Det är grundläggande kunskaper när det gäller försvarsteknik, misstänker jag. Och sen kort bara om jag återknyter till, för jag glömde att fråga det, vid det här mötet då i början på december. Vad var det för ljudfiler som, du nämnde ljudfiler, var det som spelade upp dem för dig? Ja, det var. Vad var det för typ av ljudfiler? Ja, det var flera stycken.
Och det var länge sedan jag lyssnade på honom, så jag kan inte detaljredogöra för vad det var. Men alla de uttryckte ju att han inte, dels inte ville vara hos sin pappa och dels att han ville vara, ha kläderna på när han var där. Mm. Att han ville sova i sina mjukisbyxor och ville inte vara avklädd när han vaknade på morgonen. Ja, tack. Jag stannar där. Mm, varsågod då, åklagaren. Tack. Ja, Magnus, jag undrar, du sa att du hade fått remitterat till dig från en kiropraktor 2008, var det så? Ja, just det. Mm. Ja, okej. Och sen under tiden fram till 2015, 2016, hade du någon kontakt med honom då? Jag hade ju sjukvårdssammanhang då. Man skulle ha en whiplash-skada och så har hon en hypotyreos, som det heter. Och av det skälet då försökte vi se vad vi kunde göra för att hjälpa henne med sin smärtbild. Okej, så kan man säga att du hade regelbunden kontakt med henne under, ja, under de här åren? Ja, någorlunda regelbunden. Okej. Men sen när hon, under de åren, nu föddes ju 11 när, men första gången du träffade, var det där 2015 någonting eller? Någonting sånt, ja. Mm, okej. Hur kommer det sig att, vet du det, varför togs till dig? Ja, vi hade väl känt varandra under en längre tid som patient, i patientläkarrelation. Mm. Det var väl skälet, så vitt jag förstår. Mm. Men, och vad arbetade du som vid det här tillfället? Ja, då är jag som flygläkare och allmänläkare i min mottagning i Upplands Väsby. Mm. Okay. Jag kommer ihåg i början var ganska liten. Var väldigt noga med att pappan, även om de var separerade, att pappan skulle ha kontakt med sitt barn. De var väldigt noga med det. Det måste vara viktigt för en pojke att få ha kontakt med sin far. Mm. Men sen utvecklades oron och då kanske det ändras. Mm. Jag frågasätter inte alls din kompetens, men där och då, 2015-2016, hade du andra barn? Tog du emot andra barn på din mottagning? Enstaka, inte så mycket barn. Mm. Inte så mycket barn, utan ungdomar. Jag har ett ganska fast klientel av trafikpiloter, flygledare, kabinpersonal. Och de kommer ibland med sina barn för de vill ha min hjälp och min second opinion av mig. För att, ja, vi har väl utvecklat ett ganska stort förtroende för varandra under året. Så. Mm. Men det var inget konstigt från din sida, så att säga, att undersöka? Nej. Okay. Det är ju min specialistkompetens, ligger det. Mm. Advokat frågade lite grann om inspelningar. Är det ljud eller har du sett även bild? Jag har sett bild också. Alltså rörlig bild? Ja, det tror jag har gjort, ja. Okej, vilket tillfälle då? Jag kommer inte ihåg det. Det vågar jag inte säga. Det är ganska många genom åren, så det vågar jag inte säga exakt. Mm. Hur kommer det sig att hon visade bilder? Oro. Ja. Hon undrade själv, är detta normalt? Mm. Fick du en uppfattning om när de hade spelats in de här filerna och... Det var väl sannolikt någorlunda i sammanhang med att de visade dem en strax innan. Men var det någonting ni diskuterade? Ja, naturligtvis. Vad kan det vara? Är det här normalt? Vad kan jag tänkte det uppkomsten när de har... Nej, det har vi inte gjort. Okay. Men kan det ha varit gamla saker? Det kan jag inte svara på. Jag har inte tittat på dem på det sättet. Jag tittat på registrering och sånt. Det har jag inte gjort. Det kan jag inte svara på. Men är det ett normalt handhavande att man tittar på filmer och bilder istället för att undersöka patienten när patienten är där? Ja, jag får väldigt ofta, nu för tiden har ju tekniken gått framåt, så mina patienter skickar väldigt ofta bilder till mig av många olika framförallt hudförändringar. Mm. Jag har ju folk som reser över hela världen och då tar med en bild och frågar, är det här, vad är detta och hur ska jag gå vidare med det? Det ligger i dagens teknik att använda sig ganska mycket av det. Okay. Mm. Har du tagit del av, du var inne lite grann på det när du fick frågan nyss, har du tagit del av socialtjänstens utredning gällande? Jag har tittat på några delar, jag har inte läst igenom hela delarna. Mm. Jag har inte granskat dem så att säga, utan tittat igenom. Hur har du kommit i kontakt med den? Eller, hur har du kommit i kontakt med den? Den har förmedlats via skickade akten till mig. Och varför skulle du titta på den? Ja, för att vi diskuterade de här frågeställningarna. Hon kände sig inte väl omhändertagen eller lyssnad på av socialtjänsten. I vilken egenskap läste du dem? Som läkare. Mm. Som behandlande läkare? Det är min enda roll jag haft i det här sammanhanget. Mm. Och är det också normalt? Ja, absolut. Okej. Okay.
Vi har ständiga diskussioner. Det vanligaste är naturligtvis att de skickar med handlingar från Försäkringskassan. De vill ha synpunkter på mina synpunkter på som erfaren läkare när det gäller intyg och bedömningar och sådana saker. Det får jag i olika sammanhang. Sen så gjordes den här orosanmälan februari 2018. Kan den göras av flera personer eller är det en person som gör den? Jag skrev min orosanmälan. Jag beskrev också i den, som ni kan se där, vad jag grundade den på i det läget. Och är det någonting som, finns det någon särskild anledning till att den görs just där, just då, i februari 18? Ja, det var väl nya impulser. Jag har haft de här samtalen och sen när man då samlar ihop sin bild så känner man att, och så pratade jag dessutom med polisen som då tyckte att jag skulle göra en orosanmälan igen. Det är lite dit jag vill komma. Är det så att det är en samlad bedömning av det du har fått reda på ända fram till det datumet? Eller är det någonting som, händer just där i februari 18? Ja, det fortsätter, så vitt jag förstår, att ske saker och ting som är svåra att förklara. Exakt vad de är kan jag inte säga. Men det finns ingen anledning att minska oron, om jag säger så. Nej, men fanns det, du kan inte minnas att det var någon särskild händelse just i... Just nu, om jag inte får titta i mina handlingar så kan jag komma på mig att jag skrev ner allting som jag bedömde just då. Mm. Och du nämnde på din egen ord var att det var mamman som var tryggheten. Ja, som jag sa. Så. Och vad gjorde du din bedömning på? När du... Det är naturligtvis för mammans beteende. Mm. Att han ville vara hos henne. Relaterade till henne. Ja, jag ville vara hos mamma. Mamma ska vara med. Jag vill inte åka ensam. Mamma ska vara med. Jag såg att där hade han sin stora trygghet. Har du vid något tillfälle pratat med pappan? Nej, jag har inte gjort. Du har aldrig träffat honom? Upplevt att det är någonting konstigt med det här ärendet. Med själva ärendet, att någon som skulle skyddas i det här ärendet. Nej, det har jag inte känt på något sätt. Jag förstår inte riktigt frågan. Nej, du har fått en liknande fråga av polisen nämligen. Jaha, men om jag skulle skydda någon? Nej, att någon annan skulle skydda pappan. Nej, det har jag inte, sett. Det har jag ingen grund för. Nej, minns du om du har sagt så till polisen? Nej, det kommer jag inte ihåg. Det hölls ju några förhör med dig. Det hölls tre förhör med dig. Och ett var strax innan jag försvann den 17 oktober. Då finns det på sidan 60 i protokollet. Då skulle jag med rättens tillstånd bara vilja läsa upp ett stycke som avviker. Och då står det så här antecknat. Det är det telefonförhöret som hölls med dig. Det är det första. Och stycke 3 nerifrån. Magnus uppger att det är något som är konstigt med det här och det är något som försiggår som man inte förstår. Magnus uppfattar att man skyddar pappan. Ja, jag tycker hela situationen är väldigt konstig och svår. Det tycker jag det. I och med att man verkar, jag fick intrycket av att socialtjänsten tolkade allt till mammans nackdel. Och det tyckte jag kändes konstigt. Jag hade illusionen att en socialtjänst ska göra en seriös, objektiv utredning. Jag fick inte känslan av att det var det. Det tyckte jag kändes konstigt. Mm. Det tycker jag fortfarande. Okay. Men är det rätt nedskrivet av polisen i förhöret att du har sagt så? Ja, att jag tycker hela situationen är märklig. Det definitivt. Magnus uppger att han får dåliga associationer kring pappan utifrån sin profession som flygläkare. Har du sagt så? Ja, mot bakgrund av de uppgifter jag har fått om beteendet, om de stämmer inte, det kan jag inte. Jag kan inte, från mamman, jag kan ju inte göra någon professionell bedömning på en person som jag inte samtalat med. Det är en omöjlighet. Och då står det ändå att du får dåliga associationer kring pappan. Ja, men associationer är en sak och det är ingen bedömning. Nej, det är en känsla bara. Känsla, ja. Okay. Tack, då stannar jag där. Advokat Schau. Tack. Det här tillfället, ja, det var den 21 december 16 när du fick höra de här ljudfilerna och tittade på... Ja, 21 december, ja. Ja, 1 december, ja. När du fick höra ljudinspelningarna, var du med då på mottagningen? Jag fick höra det.
Ja, det var han väl misstänkte jag. Han var väl runt i rummet också naturligtvis, så då snurrade runt om det. Och så skickades ljudfilen över till mig också via på min telefon. Om jag har förstått det hela rätt, när man kallas för flygläkare, du gör alltså bedömningar för om människor bör ha licens eller motsvarande för att flyga luftfartyg. Korrekt. Av olika slag. Mm. Har det hänt någon gång att du när du har jobbat med någon patient att du har lämnat överdrivna uppgifter till Försäkringskassan angående den patienten? Nej, det har jag väl inte gjort. Det är Försäkringskassan och intygsskrivande, det är en otroligt stor fråga och knepig fråga i dagens läge. Mm. Att de har nej, det har vi inte gjort. De uppgifter jag har skrivit ner i alla sammanhang står jag för. Okej. Vad är en tekniskt betingad sjukskrivning? Ja, det är väl att för det var Försäkringskassan som hade sagt att de ville ha det på det här sättet för att kunna ha det på det här sättet. Det finns ingen beskrivning av detta mer än att det var Försäkringskassans förslag att göra på det här sättet. Vad syftar du på? Att den sjukskrivningen, jag har inte det pappret här nu så jag vet inte exakt vad det står där. Men jag skrev den väl på först och sen så skrev jag den på sen. För Försäkringskassan ville ha det på det sättet. Nej, för jag frågar bara, vad betyder orden tekniskt betingad sjukskrivning för dig? Ja, i mitt intyg så måste jag skriva exakt att vad som är korrekt och vad som gäller. Och i det här fallet var det kontakt med Försäkringskassan som sa att gör på det här sättet. Och det är en teknik som jag uppfattar det. Så menar jag. Okej. Därför att jag har information i en dom från förvaltningsrätten i Linköping där du har hörts som vittne i ett mål angående rätten att flyga helikopter. Och är det här för trovärdighetsbedömning? Ja. Och då skriver förvaltningsrätten i sin dom så här att du ska ha sagt, kommer du ihåg det här målet för det första? Ja, jag kommer ihåg målet. Ja. Därför att om jag har förstått det hela rätt så var det frågan om att du å ena sidan till Försäkringskassan talade om att en viss person måste vara sjukskriven. Men å andra sidan i dina intyg sen till Transportstyrelsen intygade att han var att han kunde flyga. Kommer du ihåg det här? Ja, jag kommer ihåg det. Och i alla de här fallen när vi har en särskild... Jag har inte kommit till frågan ännu. Har du då i intygen till Försäkringskassan överdrivit patientens symptom för att få sjukskrivningen godtagen? Jag har skrivit de uppgifter som jag har funnit i undersökningen. Mm. Det är en intressant fråga som kommer upp där mellan hur ser man på sjukskrivning och sin flygtjänst. I alla de fallen det är en fråga där, då ringer man och pratar med mina kollegor på Transportstyrelsens flygöverläkare där. Så här är läget. Tycker vi att den här ska flyga eller inte flyga? Och så diskuterar vi de fynd vi har och så säger de att ja, men det är okej att man flyger trots att man har besvär. Man behöver inte vara fullt frisk för att få flyga. Du citerade förvaltningsrättens dom och då har de skrivit så här. Vad gäller intygen till Försäkringskassan avseende sjukskrivning framkommer det att patientens symptom överdrivs? Förekommer det att patientens symptom överdrivs för att sjukskrivningen ska godkännas? Jaha, ja. Ja, så överdrev du den patientens symptom? Nej, det tror jag inte att jag gjorde, utan jag var väl sannolikt adekvat där. Mm, för att, jag vet ju hur svårt det är nu för tiden att få människor sjukskrivna. Kan det vara så att man ibland som läkare... Nej, jag tror inte jag behövde överdriva hans besvär. Nej. Utan han hade besvär och, ja. Och skulle sjukskriva. Har det fortfarande, men fortfarande andra Transportstyrelsen godkända att få utöva sin tjänst i luftfart. Och det diskuterar vi för varje certifiering. Eller jag skriver ner de fynd jag har gjort och så pratar vi tillsammans och har en diskussion. Ibland plockar vi upp frågorna till ett vetenskapligt råd för att diskutera om det ska godkännas eller inte. Just det jag undrar över, det
du var säkert när du vittnade under er där i förvaltningsdomstolen, så utgår jag från att du talade sanning. Ja. Och att du därför då vidgick att du överdrivit patientens symptom ibland för att sjukskrivning ska kunna godkännas. Ja, men i det här fallet, som jag känner till väldigt väl, så behövde hans symptom inte överdrivas. Men ibland kan det förekomma att man gör det? Att det förekommer att det, man... Gör du det är ju en bedömning, så en gråzon där. Gör du det också? Överdriver symptom? Det vill jag inte säga. Jag försöker ha adekvata. Vad jag istället gör är att jag ringer alltid upp handläggaren och försöker diskutera med dem så att de förstår situationen, för det är ganska svårt. Det tycker jag är en bättre väg att gå. Och det har gått väldigt bra att göra på det sättet. Som gammal försäkringskasseutredare. Har du varit inblandad i flera ärenden som liknar det här? Nej, jag har inte. Utan det är det enda? Det är det enda. Mm. Okej, tack. Mm, advokat Wennersten. Ja, tack. Ja, hej. Vi har ju setts tidigare i Uppsala tingsrätt. Och jag börjar med att fråga dig. Du känner Gedre Gelione, va? Läkare. Jag har pratat med henne vid ett tillfälle. Du har talat med henne. Hur har du presenterat dig för henne? I vilken egenskap? Läkare. Läkare? Ja. När hon hördes här så uppfattade hon dig som barnläkare. Nej, det har jag aldrig någonsin sagt. Det har du inte presenterat? Nej, aldrig någonsin. Nej. För det är jag inte. Okej, då har vi rätt ut det. Och sen har du berättat här att du har varit läkare sedan många år tillbaka. Ja. Ja. Hur många gånger ungefär du träffat? Det är en svår fråga utan att konsultera min journal. Men 6, 7, 8 gånger. Jag vågar inte säga det. Nej, okej. Har du sjukskrivit under den här tiden hon har varit borta? Under den här tiden? Alltså från 22 oktober 2018. Ja, det har jag gjort. Har du gjort? Ja. Ja. Och vad gällde den sjukskrivningen? Jo, vad jag kommer ihåg, jag har inte det papper för mig, så var det ryggbesvär. Så att man har en kronisk smärtbild. Okej. Okay. Ja, man har en kronisk smärtbild. Och hur gick den sjukskrivningen till då? Det var telefon. Vem ringde vem? Jag ringde mig. Ja. Ja, jag har inte kunnat ringa henne. Och telefonnummer. Det behövdes ingen närmare utredning om detta, eller? Nej, det är samma sak där jag också beskrev att på vilket sätt det har gått till. Det här, va? För att normalt sett, i det här läget var det en omöjlighet. I och med att jag inte visste var de fanns att träffa henne. Och då brukar man beskriva exakt vad man gör. Men ska säga 99% i alla fall så måste man träffa sin patient. Jag skriver nästan inga intyg utan jag har individen där. Nej, och vad beskrev hon för dig då? Att hon hade ont i sin rygg på grund av att hon inte kunde sova i sin vanliga säng. Att det hade givit henne. Ja, och hur lång tid sjukskrev du henne? Kommer jag inte ihåg. I minst inte. Nej, det brukar vara innan 2 månader. Mm. Du, mer än 3 månader någonsin. Om vi återvänder till 2016, det här besöket den 1 december 2016. När du är på din mottagning och du undersöker honom. Hur var det då? Drog ni tillbaka förhuden på mammas könsorgan? Ja, mamma gjorde det. Mamma gjorde det, okej. Okay. Och sen har du berättat också att du skickade en remiss till Akademiska sjukhuset, barnkirurg. Mm. Och berättade för dig någonting om tidigare besök under veckan hos läkare? Det gjorde hon säkert, men det kommer jag inte ihåg vad hon sa om detta. Visade hon dig några bilder? Ja, jag tror hon visade bilder då. På könsorgan? Ja. Och du skrev remiss. Och har du fått någon återkoppling sen från eller någon läkare vad de kom fram till när de undersökte honom då? Jag har inte sett något remissvar på just den delen. Vad känner du till om vad hände sen? Vet du någonting vad som hände? Nej, jag vet inte exakt vad som hände. Utan då hade jag en känsla att nu har jag lyft över det här på den offentliga sjukvården. Jag tycker sånt här ska jag hem. Mm. Och sen då släppte jag det. Trodde jag skulle kunna släppa det i samband med det. Okej. Okay. Den här orosanmälan som du har givit
in till socialtjänsten i februari 2018. Det finns en del uppgifter där som jag undrar, var kommer de ifrån? Vilka uppgifter då? Ja, till exempel att pappa skulle ha stoppat utredning och pappa skulle ha stoppat läkarbesök. Det har jag fått från mamman. Det är mamma som har sagt det, ja. Har du kontrollerat det på något vis med någon? Det har du inte gjort. Och sen skriver du också i den här orosanmälan att de symptom mamma uppger under 2017 tyder på att hon inte mår bra. Mm. Vid vilket tillfälle har du fått de uppgifterna? Var det vid besöket eller när var det? Ja, det kan vi också vara via telefon. Kan det ha varit också. Ja. Besök eller telefon. Hur ofta brukar du tala med mamma i telefon? Det är otroligt varierande. Ja. När det behövs. Ja, men om du har någon frekvens? Nej, det finns ingen frekvens. Det finns ingen frekvens. Det är bara på förekommande anledning. Mm. Det är inga fasta återbesök som man annars kan ha, men det har jag inte. Och sen skriver du också i orosanmälan nya bilder från mamman som gör att man ej kan utesluta misshandel. Ja. Mm. Vad är det för bilder? De bilderna, det är blåmärken tror jag som jag tittade på. Det kan inte jag just det. Så därför jag ville lyfta över det till de som sysslar med sånt där vardagligdags. Och när fick du se de bilderna då? Minns du det? Jag fick också se innan där någon gång. Jag kan inte säga exakt när det var. Nej. De skickades också ibland till. Ja. Hur många sådana här intyg har du skrivit den här dagen? Jag har nämligen två olika intyg framför mig. Ja, jag skrev väl ett intyg och så kanske jag kompletterade någonting. Jaha, för de är daterade samma dag nämligen. Ja, ja. Har du skrivit flera intyg? Det kan hända att jag skrivit ett intyg och sen så har jag skrivit ut det och sen så har jag kommit på. Vi kanske ska lägga till det här också. Tillräcklig information. Det kan vara så. Så det är riktigt då att du har skrivit två med olika lydelser då? Ja, jag vet inte exakt vad du menar, men jag tror att jag kan, utan att titta på det, kan säga att det är något så. Mm. När jag var på det här besöket hos dig 1 december så pratade du någonting då? Ja, han pratade ganska lite. Jag kan inte relatera till någonting som han sa från det till. Det kommer jag absolut inte ihåg. Om inte jag har skrivit i min journal och texten, men den kan jag inte titta på. Ja, tack så mycket. Mm. Mm. Och då ska vi fråga för advokat Eslava några frågor. Ja. Jag glömde en fråga. Mm. Hej. Varsågod då. Ja, tack. Jo, när det gäller... Vad är ursprunget till hennes skador? Hon har en whiplash-skada i sin trafikolycka. Okay. Och sen så har hon migrän också och en sköldkörtel underfunktion. Ja. Hur många trafikolyckor har hon varit utsatt för? Jag kan inte svara på det. En, så vet jag förstått. Det kan vara fler, men jag vet vad jag vet. Ja. Så här uppe på ner. Nej, för jag tänkte att det kanske är naturligt att du tar in journaler från de som tidigare har behandlat henne. För du började ju träffa henne, vad var det, 2008-2009? Ja, vet du när olyckorna hade inträffat? Det vet jag sannolikt någonstans, men det har jag inte klart för. Jag har någon gammal uppgift om 00 och eventuellt 99. Ja, det kan säkert. Har du tillgång till exempel journaler från akutbesök, röntgenbilder av hennes rygg? Nej, jag har inte tillgång till. Vårt system klarar inte av att gå in och hämta det och jag har inte beställt dem. Nej. Är det inte ganska viktigt att ha det? Särskilt om man ska, som du i det här fallet. Hon kom ju till dig från en kiropraktor som jag antar vill veta hur pass mycket han kan knäcka och böja utan att skada någonting i skelettet. Är det inte viktigt då att man har till exempel röntgenbilder och journaler från ja, röntgenbilder tittar man aldrig på. Man tittar i så fall på utlåtandet. Men i det här läget så tar man in det om man känner att det här är någonting som är viktigt för framtiden. Men du tyckte att det räckte med den information jag hade. Men det räckte med uppgifter från patienten tyckte du? Från patienten och från kiropraktorn naturligtvis. Patienten och kiropraktorn. Ja, Inga grundjournaler, inga
röntgenbilder, röntgenutlåtanden etc. Nej, jag vet, för jag har varit i samma situation och då har min kiropraktor och min ortoped varit jättenoga med att skicka alla röntgenbilder och allting till varandra. När jag startade utredningen, lite förvånad. Ja, men när jag startade utredningen från början så gör jag allt det här själv. Det är en av mina uppgifter. Däribland den offentliga sjukvården inte riktigt chans. Så jag råd gör man inte kommer, då brukar jag göra det. Så då gör jag alltihopa det här själv. Men här läget var det färdigutrett. Så då kom patienten till dig, lämnar sina uppgifter och du utgår ifrån dem. Inga objektiva fynd? Ja, objektiva fynd naturligtvis, laboratorieundersökningar. På sköldkörtel till exempel. Jag har tittat på och andra laboratorieprov och sen så det som jag får vid besöket. Jag har sett det här ganska ofta, så det är ganska van med just den här problembilden. Tack. Då lämnar jag ordet till advokat Slami. Och jag har inga frågor, tack. Du har inga frågor. Jag bara... En kort. Okej, en kort kompletterande. Jo, det här är att det framkommer någon uppgift här i om att det skulle vara pappan som hade stoppat utredningen hos BUP. Ja. Och att du trodde att det var om du hade fått den uppgiften ifrån. Minns du om du hade någon kontakt med Christopher Wright, den här läkaren? Ja, det hade jag. Det var det han snabbade istället. Och minns du om han sa någonting om den här BUP-utredningen? Det kan han ha gjort, men jag kan inte svära på exakt vad han sa. Det kommer jag inte ihåg. För då om jag då med rättens tillåtelse skulle vilja läsa upp vad som framgår av den här orosanmälan, det är på sidan 213 i förundersökningen, så står det det andra strecksatsen då, min oro grundar sig på följande samtal med Dr. Christopher Wright, barnläkare Astrid Lindgrens sjukhus, några veckor sedan, som uttalade stark oro för och rekommenderade och skrev remiss till BUP. Pappan ska ha stoppat utredningen 2017. Utifrån vad jag läser här så ändrar du din uppfattning då om att det var som nämnde det här, eller var det Christopher Wright du hade fått det? Det kan det varit, och det kan vara båda två. Ja. Men minns du att Christopher Wright sa det till dig? Det kommer jag inte exakt ihåg, men det kan han mycket väl ha gjort. Ja, tack. Det är en känsla för oro naturligtvis i det här läget. Tack. Ja, och då är förhöret avslutat.